Tja, jag heter Johan Falk. Jag är mattelärare på Rudbeck i Sollentuna. Det här är en video där jag tänkte gå igenom det centrala innehållet i matte 1c. Det är ganska mycket, och istället för att liksom gå igenom det här på en lektion bara och sen så låta er elever komma ihåg det eller något, så tänkte jag göra en video så har ni chans att kolla på det lite senare. Det är rätt mycket som sagt. Här är ett dokument från Skolverket, en utskrift från deras hemsida som beskriver här matematik 1c. Handlar dels om syftet med kursen och sånt där, och det kommer jag ta i en annan video, och sen centralt innehåll som är så här, ganska mycket, och det är svårt att veta vad rätt mycket av det här betyder innan man gått igen. Jag menar, här står det till exempel vadå, addition och subtraktion med vektorer och produkter om man ska lära en vektor. Okej, det kan man förstå vad det betyder när man läst den här kursen, men innan dess är det lite svårt. Det kan vara värt att kolla på den här fler gånger under kursen när man har liksom börjat förstå vad de olika grejerna betyder. I alla fall, jag tänkte inte bara sitta och läsa innantill i det här dokumentet. Det kan du säkert göra själv, det går att hitta på Skolverkets hemsida och grejer. Däremot så tänkte jag visa hur jag har delat upp det här i mindre bitar. För något som, till sak som jag tycker är lättare att hantera, saker man kan faktiskt jobba konkret med i klassrummet. Och det har jag gjort i ett litet kalkylblad. Här ska vi se. Håll i, det här kommer bli en relativt lång video. Första huvudrubriken som jag har här heter taluppfattning, aritmetik och algebra. Den innehåller ett antal punkter här. Jag har skrivit om den lite grann för mig själv för att göra det bättre att hålla reda på dem. Men då finns det något som heter egenskaper hos heltal, talbaser, delbarhet och primtal. Egentligen är det tre stycken. Egenskaper hos heltal, sen har vi talbaser, och sen har vi delbarhet och sen har vi primtal. Så att de här två hänger på. Egenskaper hos heltal, det ser jag inte som en stor grej. Liksom, vad vi kan göra med heltal, att det funkar att multiplicera och hej och hå. Däremot så kan division vara lite problematiskt med heltal och sånt där. Kanske bra att veta, jag vet inte. Talbaser ser jag inte heller som en stor grej. Det är bra att veta att vi har ett positionssystem. Hur det fungerar och varför det är så sjukt användbart att ha ett sånt. Gärna ur historiskt perspektiv också. Det är bra att veta, känna till saker som exempelvis binära talsystem och sånt där. Det är rätt viktigt på sätt och vis i en IT-värld som vi lever i. Liksom att vara medveten om att vi har en bas 10 i vårt talsystem och såna här saker är viktigt. Men inte så stor grej övrigt tycker jag. Delbarhet och primtal. Också lite mer, eller primtal tycker jag har mer filosofiska implikationer, rent praktiska implikationer. Däremot delbarhet är jättebra att hålla koll på när man ska räkna. Och förkorta bråk och sådär. Så att där behöver man en del färdigheter. Sen kommer en punkt som heter metoder för beräkningar inklusive potenser med reella exponenter, även digitalt. Jag tror att det här omfattar beräkningar inom reella tal, just det. Det betyder tal som till exempel är bråktal, och därför har jag brutit upp det här i lite olika delar. I den här kursen, efter den, så ska man vara bra på att hantera negativa tal, ordning på räknesätt. Yeah. Det är bra att ha. Inte minst om man håller på med algebra senare. Bråkräkning. Skitjobbigt tycker rätt många. Speciellt om man har plus och minus. Men det är något man ska bli bra på i den här kursen. Gånger att dela med är lite klurigare på ett sätt och vis. Men när man väl kan det så är det mycket mer rakt fram. Än plus och minus. Sen det här potenser med reella exponenter. Här plockar jag ut delar av det här. Det här var lite lurigt. Ja. Och tar bråktal som exponenter. Och då har man så här, roten ur uttryck och sånt hänger ihop med det. Så här, 2 upphöjt med en halv är samma sak som roten ur 2. Sånt ska vi jobba med, eller har redan jobbat med faktiskt. Potenser och räkneregler och sånt för potenser ska vi också ha med här. Tycker jag är rätt viktigt att ha. Generalisering av aritmetikens lagar för att hantera algebraiska uttryck. Det är alltså kunna räkna algebraiskt. Då har jag valt ut 3 stycken. De här är fetstilat, betyder att de här tycker jag är viktiga. Det här är sånt som man verkligen ska ha koll på. För att jag har jättemycket nytta av senare i matten. Och det du använder matten till senare i andra ämnen och utanför skolan. Att förenkla algebraiska uttryck. Inklusive att kunna hantera parenteser och exponenter och sånt. Bryta ut variabler ur parenteser, viktigt.
lösa ut variabler i allmänhet. Det handlar lite grann om att hantera formler och sånt, men även hantera ekvationer. Sen dyker begreppet linjär olikhet upp. Det är ingenting som jag tycker är tokviktigt. Eller har du koll på ekvationer så är inte olikheter speciellt knepigt alls. Men du ska ha koll på liksom skillnaden mellan ekvationer och olikheter, och du ska kunna hantera linjära olikheter på rimliga vis. Sen har vi ett till område som har två stycken fetstilar. Det betyder att det här är rätt viktigt också. Det handlar om att lösa linjära likheter, olikheter och potensekvationer. Det står det algebraiskt och grafiskt. Kan man fundera vad det betyder? Första punkten här, den har inte vi gått igenom kursen ännu, den kommer senare. Att använda grafer för att åskådliggöra fria variabler. Om du har en ekvation där du kanske har flera olika variabler med, men det räcker med en egentligen, så kan man göra grafer i någon form av diagram för att visa hur den här ekvationen beter sig, hur den ser ut. Och det kan vara jättepraktiskt. Ska vi kolla på. Och vi ska också kolla senare på hur man kan använda grafer för att lösa ekvationer. Det är fiffigt. Jobba algebraiskt med dem tycker jag är på sätt och vis ännu viktigare. Det är en färdighet man måste öva upp. Använda grafer är inte svår färdighet på samma vis. Men du ska kunna lösa linjära ekvationer algebraiskt. Om du får en ekvation som är linjär, betyder att du har inga x-kvadrater eller delat med x eller så, så ska du kunna lösa dem utan problem. Det ska mer eller mindre sitta i ryggraden. Sen har vi linjära olikheter och vi har potensekvationer. Potensekvationer är alltså x upphöjt med 5 är lika med någonting eller sådär. De är egentligen ganska fjantiga. Det är liksom x upphöjt med 5 är lika med 22. Okej, då är x lika med femte roten ur 22. Och that's it, mer eller mindre. Sen så kan man ha 3 gånger x upphöjt med 5 lika med 22. Då får man liksom latcha om med det där tills man har x upphöjt med själv. X upphöjt med 5 ensamt på ena sidan och lika med tecknet. Så är det lite lurigt så här med positiva och negativa rötter och sånt där. Men vi håller oss till de reella talen, plus och minus tal. Alla tal du känner till egentligen är reella förmodligen. Så att det ska inte vara jättesvåra grejer de här potensekvationerna. Då har vi gått förbi, eller genom första stora tunga huvudrubriken. Den som hette taluppfattning, aritmetik och algebra. Sen kommer geometri. Mer grejer. Här ska vi jobba med något som heter sinus, cosinus och tangens. Det är grejer man använder för att ta reda på, relatera vinklar till, i det här fallet då, sidlängder i rätvinkliga trianglar. Vi kommer se sen i 2C hur man kan använda något som heter enhetscirkel, så jag tycker mycket snyggare på det här. Men det ska vi lära oss. Sinus och rätvinkliga trianglar och sen cosinus och tangens, de följer ganska snabbt från det här med sinus. Har man förstått sinus kommer cosinus och tangens hänga med. Sen har vi de här vektorerna då som jag nämnde innan. Det här är på sätt och vis jätteviktiga saker, för det här kommer vara användbart för mycket annat sen. Men det vi ska göra med vektorer, alltså du kan kalla dem för pilar i ett koordinatsystem, men det är bara en del av sanningen. Och vi ska lära oss hur man räknar på sådana här grejer. Och det hanterar plus och minus i mer än en dimension, eller vad vi ska kalla det för. Här kommer plus och minus och skalning av vektorer. Sen har vi någonting lite mer intressant, handlar om logik och sånt här. Nu ser inte du vad det står här borta. Matematisk argumentation, implikation, ekvivalens, OA-hjälp. Jämförelse mellan vardaglig och naturvetenskaplig argumentation. Här ska vi gå igenom hur liksom logiska påståenden kan relateras till varandra. Med implikation, ekvivalens och det som jag kallar för bakvänd implikation. Det är en implikation fast den pekar åt andra hållet. Sådär. Och hur man kan använda det för att bevisa saker mer eller mindre i matematiken då. Vi kommer inte vara superteoretiska eller superstrikta med det här, men ganska ändå. Och vi kommer också jämföra det här med hur man i vardagslivet argumenterar och, om man nu ska kalla för att bevisa liksom, saker man tycker, övertyga folk om det. I matte och naturvetenskap så fungerar det på lite annat sätt. Det handlar inte om att man röstar om vad som gäller, utan man får band mig ta och liksom, mer eller mindre bevisa att det här gäller. Alternativt så kan man liksom utgå från att någonting gäller också. Det är jätteintressant att kolla på hur sånt kan användas. Vi kommer se och testa lite formella bevis mot slutet av kursen.
Så vi kan se hur det fungerar och bli lite bekanta med hur det fungerar. Vi ska liksom inte bli mästare på att göra, på att bevisa saker, men vi ska förstå vad det är för någonting, vad man kan ha det till. Sen kommer grejer som känns lite mer bekanta, tror jag. En ny huvudrubrik, samband om förändring här. Procent, promille, ppm, parts per million betyder det, och procentenheter. Tänkte att vi ska bli, ska egentligen, ja, de här hänger ihop jättemycket. Omvandla procent, promille och ppm till decimaltal så att man kan räkna med dem på lite rimligare vis. Jag tycker att decimaltal i det här läget är mycket rimligare än att räkna i procent, promille och ppm. Det betyder just hundradelar, tusendelar, miljondelar. Liksom. Så varför inte skriva dem i decimalform? Vi ska kolla på förändringar, eller procent som förändringar, procent som andelar. Man liksom blir säkra på hur man räknar med sådana saker. Vi ska lära oss hålla reda på procentenheter och skilja det från procent. När ett parti har ökat, stödet för ett parti ökar från 12 till 15% till exempel, så har det ökat 3 procentenheter. Men det har också ökat med en fjärdedel, det vill säga 25%. Det är inte alla som håller reda på det. Det ska vi lära oss. Förändringsfaktor, index och metoder för att beräkna räntor och amortering för olika typer av lån. Där ja. Här är en sak som jag tycker är viktigare än de andra. Nämligen att hålla reda på ändringar och förändringsfaktorer. Så vi kan räkna på ändringar med hjälp av förändringsfaktor. Det är alltså ett tal som beskriver hur någonting har ändrats. Man multiplicerar det man hade med sig 1,12 så har det ökat med 12%. Eller 0,98 så har det minskat med 2%. Alltså, det ska vi bli säkra på. Har vi väl blivit säkra på det så kommer de här sakerna mer eller mindre falla ut gratis. Index är ett sätt att hålla reda på ändringar ofta över år. Man pratar rätt ofta om konsumentprisindex. Och då säger man något som kostade 100 kronor 1980 till exempel. Hur mycket kostade det 1985 och 1990 och så vidare. Eller 1950 för den delen. Så relaterar man då till ett utgångsvärde som vi till exempel har 1980. Och sen så jämför man det då med andra år. Och vi ska lära oss hantera det och det kommer hänga ihop ganska mycket med den här förändringsfaktorn. Vi har ränta på ränta. När man har förändringar som sker efter varandra. Någonting som ökar med 5% varje år och sen så väntar man i 20 år. Så ska vi bli säkra på hur man kan räkna med sådana grejer. Inte supersvårt om man har koll på potenser och sådär. Det ska vi lära oss. Vi ska kolla speciellt på amortering och sådär. Så att vi vet, eller det har att göra med lån och avbetalningar och sådana här saker. Tillämpning, en typisk tillämpning som är bra att ha för att det finns alldeles för många som åker dit på sms-lån och sånt där. Sen kommer saker som jag tycker är jätteintressanta. Begreppet funktion är det som jag tycker är bäst här. Sen har vi värdemängd, definitionsmängd, egenskaper hos linjära potens och sånt där exponentiala ekvationer här utanför. Jag ser inte det just nu. Vi ska alltså lära oss någonting om funktioner, vad det är för någonting. Funktioner är, hänger ihop med ekvationer kan man säga, eller algebraiska uttryck eller sådär. Men de kan vara lite lurigare på ett sätt och vis. Och här kommer grafer in väldigt mycket. Det som jag nämnde tidigare när jag snackade om algebraiska uttryck. Så vi ska lära oss vad funktioner är. Hur ska man sammanfatta det på något snabbt vis då? Funktioner är samband mellan olika variabler. Det kan vara, ja, vi tar taxiresan. Om man åker ett visst antal kilometer med taxi så kommer det kosta ett visst antal kronor. För ett visst taxibolag i alla fall. Och då kan man beskriva det sambandet med en funktion. Det finns massor med olika typer av funktioner. Fler än oändligt många kan man hävda. Vi ska titta speciellt på linjära funktioner, vad de har för egenskaper och hur de beter sig. Och sen så ska vi kolla även på exponentialfunktioner heter de. Då finns det exponenter med i det hela. Potensfunktioner, då har man x upphöjt med någonting eller variabel upphöjt med någonting. Men de linjära funktionerna är det vi ska fördjupa oss mest i, för de kommer vi jobba mer med sen. Vi ska lära oss beskriva de här funktionerna på olika vis. Det står ord, formler, tabeller och grafer. Så att vi kan bli säkra på det här funktionsbegreppet. Liksom vad funktioner är. Att man kan beskriva dem på olika vis. Det ska vi jobba med.
I slut på det här så ska vi också ta bort lite förvirring mellan olika begrepp som ekvation, funktion, olikhet och algebraiskt uttryck. Olikhet är egentligen den som sticker ut mest här. Den hänger inte riktigt ihop med de andra. Eller så här, den är mest olik. Men vi ska se till att vi håller ordning på vad de olika grejerna är här. Vad man har dem till och sådär. Sen kommer en ny, den näst sista huvudrubriken. Sannolikhet och statistik. Det är ganska litet område i den här kursen. Vi ska titta lite grann på vad statistik används till. Vilken vits, liksom, varför det är bra att ha statistik i samhälle och i vetenskap. För det är sjukt viktigt på sätt och vis. Det är med hjälp av statistik som vi kan ta fram sanningar eller kunskap. Sanningar ska jag inte säga, men liksom lära oss mer om samband och saker som händer i samhället och i vetenskap. Liksom, och bli mer säkra på vad vi vet. Jag kommer ta upp begreppet statistisk signifikans också. Det står inte uttryckligen i kursbeskrivningen i det centrala innehållet. Men jag tycker att det är en viktig del av hur statistiska metoder och resultat används i samhället och inom vetenskap. Vi ska inte räkna med statistisk signifikans, men vi ska liksom förstå vad det är för någonting. Det är, om man ska sammanfatta det, ett mått på hur lätt hänt det är att vissa samband bara uppstår med slump. Eller av slump. Att samband som vi ser egentligen inte finns där utan bara råkade dyka upp. Det tycker jag är ett jätteviktigt begrepp att lära sig lite mer om och känna till. Ja, och sen ska vi räkna på sannolikheter och sånt där. Sannolikheter i flera olika steg ska vi lära oss. Vi kommer lära oss vad beroende och oberoende händelser är. Om en händelse påverkar sannolikheter för andra saker eller inte. Jag har tagit upp de här två sakerna speciellt. Vi kommer att använda träddiagram för att räkna på sannolikheter. Det är ett jättefiffigt sätt att räkna på. Eller att åskådliggöra sannolikheter med bra verktyg för det. Vi kommer att titta lite speciellt på kompletterande händelser. Som är ett trick man kan använda för att räkna lättare på sannolikheter i flera steg. Så, det är väl typ det. Sen finns det en rubrik till i det här centrala innehållet. Sista rubriken som är lite så här diffus. Problemlösning heter den. Kursen ska innehålla strategier för problemlösning. Analogt och digitalt. Med och utan digitala verktyg. Okej, okay, och det kommer vi ha mer eller mindre hela tiden. Den enklaste räkningen, det kommer inte vara så mycket problemlösning. När vi jobbar med positiva och negativa tal. Men genom hela kursen i princip så kommer vi jobba med problemlösning. Nästan hela kursen, inte precis i början. Vi kommer ta upp problem som har betydelse för andra ämnen och samhället. För det är liksom vettigt att ha med såna saker förstås. Det är kul att ta relevanta exempel när man ändå jobbar med det. Kanske kommer vi ha speciella exempel och tema, men vi får se hur det blir med det. Till slut så ska man också ha med problem som har anknytning till matematikhistoria. Så man kan få lite känsla för hur matematiken har utvecklats och sådana här saker. Få lite historiskt sammanhang. Det kommer vi också ha som delar, liksom exempel i det vi jobbar med. Och sånt där. Kanske blir det något tema som vi har där också. Och det var det. Hela centrala innehållet i matematik 1c. Hoppas du känner dig upplyst av det här. Kolla gärna in den här videon någon gång senare också. När du vill ta reda på vad vi håller på med egentligen. Gå gärna till Skolverkets hemsida och leta upp kursplanen för matematik 1c. Så kan du se vad det står där också och jämföra med. För att det här är liksom en approximering. En ganska nära approximering. Men det här är bara ungefär det som står i kursbeskrivningen. Där. Och det är den som gäller egentligen. All right, det var det. Jag heter Johan Falk, mattelärare på Rudbeck. Vi ses i en annan video. Hej då!